idag är det fredag 19 mars 2010. Mariella fyller 44 idag. Jag har varit ner med katten igen till Bromma. Fast den här gången åker vi Volvo för Mitsubishi står i för kamrensbyte på Lidingö. Så nu ska jag hem och byta bil. Klockan är 20:02. Och jag är i Bromma. Jag ska hem och byta bil. Så åka tunnelbana till Lidingö och vara där innan 4. Så att det känns lite stressigt. Men det ska gå, hoppas jag. Skulle fixa någonting och ta hit till katten. Men jag hade inte tid att vänta. Jag sa det. Jag väntade 7-8 minuter, kom ingen, sa jag. Men det var visst veterinär skulle göra det. Men jag fick ett droppar istället. Som vi ska ge. Vi fick en salva förra gången. Nu fick vi droppar. Och ska det vara lättare för dem, hoppas jag. Och så vill de ha betalt 70 kronor från mig. Och sa att de ska vara gratis, sa jag. För det kostar 100 kronor att klippa katten. Nej, okej då, så. För att det var ju de som gjorde katten vart skadad öga från början. Så att det vill jag inte betala för. Så det slapp jag också då. Men tur jag sa till alltså. Jag ska snart sluta filma. För jag kör bil som jag tar på att filma egentligen. Filma inte grann så. Det här huset är fint, det gröna tycker jag, extra fint färgsättningen på det. Det här gula också fint, lite fina spröjs på de här gula. Med fler små rutor, men det här gröna tycker jag är fin färgsättning. Man ska inte våga själv chansa på att det ska bli så fint. Grönt och tre, men det har varit jättesnyggt tycker jag. Tre runt fönstren, tre färgat, ja, ljusgult kanske. Det är grönt här. Klockan är ungefär 22 minuter över 14. Jag hoppas att det släpper lite, för att ibland så går det hyfsat bra i alla fall. Jag tror inte det är någon fara att det börjar bli mycket trafik. Men ja, det börjar kanske bli lite grann. Klockan är... Det börjar bli rusttrafik snart, men det flyter på det hyfsat tycker jag. Kan åka så här. Här fram ligger Solvalla. Kista, Sundbyberg såg det på den här skylten. Här fram ligger Solvalla. Flygplatsen ligger här också. Först, ja, flygplatsen ligger här precis. I mitt fall. Så ligger Solvalla längre bort. Var är Ludde? Ja, där är jag. Så ja. Ja, titta vad gullig han är. Ja.